Var är han någonstans? Kommer han öl? Äntligen. Förstår ni nu? Lär er någonting! Lär er det enda han är bäst på. Mike, we love you as well! Jag tror att det bara gått åt det här nu. Den här låten handlar om en annan kille som också heter Mike. Som var lite yngre, lite smalare. Och skulle precis komma hem till mig på Hökensgatan med Monica för första gången. Den här låten heter Livsstil. Vi tillägnar den till er. Applåd till tjejerna, står jag. Och så kan jag applådera er själva också som har kommit hit. Stor ära och få spela intervjuer. Tack ska ni ha. Vi avslutar kvällens svar i de här.